God morgon. Idag fick jag en snögubbe. Den har jag inte fått förut, men nu var jag som har fått av alla här, förutom en. Det är en tomteluva och jag gissar väl att jag får väl den också, så att man... Det ska ju som sprida ut sig. Det här är kanske lite sent så här långt in i december, men igår ägnade jag mig åt lite julpyssel. Jag ville göra en sån här dörrkrans. Och den här idén hittade jag från Granits blogg. Jag kan länka bloggen här under, så om du också är lika sen som jag och vill göra den här, så ja, så finns den där. Jag tycker att den blev ganska fin. Jag har aldrig gjort någon sån här krans förut, men ja, det här får bli en dörrkrans på en av våra dörrar. Men jag skulle vilja visa en väldigt rolig krans som vi har. Det här är en japansk dörrkrans som heter Shimekazari. Jag hoppas att jag uttalade det där rätt. Jag har fått den av min fina svärdotter som är från Japan. Och det här är inte riktigt en julkrans, men väl en nyårskrans. Man hänger upp de här överallt då det liksom börjar närma sig jul och nyår och sådär. De firar ju inte jul på samma sätt i Japan som vi gör. De firar ju mera nyår och då slår man på stort och hänger upp sådana här överallt. Och ja, företag och privatpersoner hänger upp sådana här för att önska varandra lycka och välgång och framgång. Och att man också ska hålla borta allt dåligt. Julen i Japan, det är lite av en rolig historia. Man firar inte traditionellt med sin familj, utan det är mer som en alla hjärtans dag. Det är liksom en dejtar högtid. Så att man, ja, man går ut på stan och man går på Disney World eller Disneyland eller vad det är de har där. Och kollar på juleljusen och allt sånt där. Och så käkar man jordgubbstårta. Det är jätteviktigt på julen. Men framför allt så käkar man KFC. Alltså Kentucky Fried Chicken. På 70-talet var det så att amerikanska KFC hade en otroligt lyckad reklamkampanj för deras kyckling. Och då blev det så att man började äta KFC på julen och det har blivit en mega tradition. Alltså du är tvungen att beställa det här långt, långt i förväg för att du överhuvudtaget ska få någon kyckling. Jätteroligt ju. Jag önskar att jag har haft möjlighet att besöka Japan. Det har jag inte. Men jag har en video om Japan här på min kanal och i den videon har jag lagt in filmer som jag har fått från Japan, just från den här tiden. Så sök gärna upp den om du vill. Nu ska vi öppna dagens lykolucka. Det verkar vara någonting stort och hårt här i. Förresten, den här oljan som jag fick igår, den kan... är det något hår? Det är en hårgrej idag. Kul! Jo, det jag skulle säga att den här oljan som jag fick igår, den här går också att ha i håret. Nu har inte jag hunnit testa det än, för jag behöver hoppa in i duschen efter det här. Och det passar ju himla himla bra för att det här är en hårprodukt. Jag ska tvätta håret. Och det verkar vara någon keratinmask. Och det är jag supertaggad på. Jag är inte säker på att jag har keratinbehandlat mitt hår någon gång, men det är ju så himla populärt för fukt och glans och mjukt hår. Det här är från ett märke som heter System Professionals och Lux Oil står det. Ska se om den doftar gott också, det är ju faktiskt viktigt. Oj, krämig. Mm. Ja, den är helt okej. Den är lite åt kokoshållet och det är verkligen inte en favorit som jag har. Kokos, det är en sån här doft som följer efter en överallt. Man kan som inte springa ifrån den. I alla fall i min
I min doftvärld, ja, jag vet att det är superpopulärt med kokos. Jag vet inte hur jag är funtad, men ja, det är inte min favorit. Den är inte liksom sån här ren kokos, så att den är helt okej. Det blir spännande att se hur den här funkar. Kul produkt, verkligen. Det är ju som sagt lite bråda tider om man ska spela in en sån här julkalender. Men det är ju också väldigt, väldigt kul. Det var därför jag var så sen med min dörrkrans där. Men det gör ingenting, för jag ska ta det väldigt, väldigt lugnt den här julen. Så det är helt i sin ordning. Men vad som är ännu roligare, det är ju att följa andra YouTubers. Och jag skulle vilja att du berättade vilka YouTubers du följer, alltså julkalendrar som du följer just nu. Jag kan berätta vilka jag följer. Det är alltså Nina och Vicky, Gumman i skogen, Morgans Vlogs och så en ny bekantskap för mig som jag precis har hittat. Hon heter Lillemor Grönblad. Hon är supermysig. Kolla in hennes kanal. Och så Anneli Nordqvist. Och så den här kanalen. Det är som ingen... Ja, det är ju en sorts julkalender. Det är det ju. Men den heter Festive Studio. Och det de gör, det är att de livesänder ifrån tomten. Ja, där han bor där uppe. Med alla renar och nissar och sådär. Och det är skitmysigt verkligen. Ja, man kan ju inte sitta och titta på det där hela tiden. Men ibland om man pisslar och grejer. Och kan man ha lite sällskap eller sätta det på tvn i bakgrunden. Jättemysig kanal. Jag tror att det finns flera sådana där. Men jag hittade den här som jag tyckte var verkligen mysig. Nu ska vi öppna Vamisa. Jag tror vi tar en på den här sidan. Ja, nu är det en sån här flaska. Och det är en toner, jättebra ju. Men det står att den är för män. Kan inte jag använda den då? Det är lite konstigt det här ibland. Då man har specifika produkter för män och kvinnor. Ja, den här doftar jättegod. Jag älskar ju mansdofter. Men det här är inte liksom vad man tänker sig en mansdoft. Den här kan lika gärna en kvinna ha. Den är frisk. Lätt och ja, lite så här ungdomlig. Ja, vi får se om jag använder den. Jag är inte så säker på att Patrik använder sån här toner. Och jag får sträcka mig längst bort för dagens choklad. Ska vi se om vi får något gott idag. Jaha, kan det vara den här favoritfudgen? Jag fick ju frågan, få se, var det Carina? Jag minns inte riktigt, för det var liksom lite tidigt i kalendern här. Att jag tror att det var Carina, alltså Nina och Vicky. Deras, som jag nämnde tidigare. Hon frågade mig om jag kunde tillverka någon sån här. Och jag vet inte om jag kan göra det i den här kalendern. För jag har bestämt mig för att ta det lite lugnt som sagt. Men jag kanske kan göra det någon gång. Det var ju en jättebra idé. Så tack till dig Carina om du kollar. Jag ska faktiskt öppna den här och äta den. Även fast det är tredje gången helt. För den är så jäkla god. Ja, sugen på choklad idag. Jag ska försöka att analysera den här och se vad tusan han har i de här egentligen. Så man kan försöka återskapa dem kanske någon gång. Ja, vi får se. Tack för att du kollade idag. Ses imorgon. Hej då. Merry Christmas to everyone.